Hej på er och välkomna till en haul i samarbete med min absoluta favorithemsida att handla kläder på, Jo Naked. Hela min säng är fylld med hur mycket fina plagg som helst och denna haulen blir fokuserad på vår och på sommar. Så jag är svintaggad på att visa alla de här kläderna och det är faktiskt lite kul för jag kommer bland annat visa några plagg från, den måste jag tänka så att alla kommer med, Agnes, Jennifer och Fridas kollektion som de har gjort tillsammans. Och det är så kul, jättefina plagg. Så jag ska visa några sådana och så massa annat kul. Och jag har även en rabattkod och det är LISA15 för 15% rabatt på ett helt köp hos Naked. Och den är giltig från den 28 april till 5 maj. Vi kan börja med det här, detta är en body. Den är rak sådan och jag har även tagit den i svart. Så den ser ut så här då. Och så är det så här, ja, en body då helt enkelt. Jag tycker att det är så käckt med bodys, för då liksom åker det inte upp utan det håller sig liksom nere i kjolen eller byxan, ni förstår. Så de här bodyserna kan man verkligen ha till allt. Och nu har jag stylat den här vita bodyn till den här kjolen som då också är från Naked. Förresten, i beskrivningen ligger jag även länkat till min landningssida på Naked där alla plaggen finns. Och storlek, jag har typ 34 i det mesta liksom. I alla fall, den här kjolen, jag tycker att den är så fin. Och jag tog den vita bodyn till det här för att det är vita prickar. Jag tänkte att det passar väldigt bra. Alltså det är så somrigt. Och här har vi då kjolen i vit också. Jag tyckte att den var så fin så jag vill ha båda färgerna. Och till det har jag då den här svarta bodyn då helt enkelt. För att jag tänkte att det är ju svarta prickar. Så jag tyckte att det passade skitbra det här. Wow, jag är helt kär i den här kombon. Har ni sett något liknande? Vi har då den här vita toppen som har lite så här typ blom cutouts. Och sen så är det en volangärm, man ska säga att det går ut lite. Och jag tycker att det är så fint med den här urringningen. Det är något man har sett mycket av liksom på den senaste tiden. Och sen till det har jag då den här jeanskjolen. Och jag har velat ha liksom en ljusblå jeanskjol. Så att jag är skitnöjd över den här. Jag tycker den är jättefin och att den är plain. Här har vi ett gult linne, jätte liksom somrig. Och det ser då ut så här, har liksom en V-ringning. Och jag tycker att banden är superfina med att det är lite så här volangigt på. Och sen så är det liksom, ja men ett vanligt linne. Jag stoppar in det lite. Detta linnet är ju rätt mycket lägre i ryggen. Så att man hade liksom egentligen kunnat skippa BH:n, ser lite bättre ut. Men superfin, alltså verkligen. Ni minns ju hur jag vid ett tillfälle var jätteobsessed med gult. Och det kommer dyka upp lite fler gula plagg i den här hallen. Jag vet inte om jag är på väg in i en gul obsession igen. Ja, vad var det jag sa? Gult var det jag. Detta är då en till topp. Och den är lite så här annorlunda med den här typen av urringning. Jag har inte helt kommit fram till om man gillar det eller inte. Jag har liksom lite puffigare ärmar. Volang här. Ser ut så här. Alltså den är ju fin ändå. Jag tycker typ att det ser lite bättre ut när man har håret fram. Och sen att man har typ så här ett kort halsband till. Och jag tog också den här toppen i beige också. Sån här blusar ser mig också en del av nu för tiden. Vilket är förståeligt för de är superfina. Jag har en sån här liknande i vit sen tidigare fast den är rak här. Men jag kände att jag vill ha en i svart för skojs skull. Superfin urringning. Det är liksom som en här stålgrej här. Som en BH. Det har jag inte varit med om innan. Ärmarna är så här lite pufsiga. Och sen där bak ser den ut så här helt enkelt. Jättefin! Här har vi en till sån här ljus jeanskjol. Men den här är ju lite mer edgy. Just för att det är liksom så här dragkedja. Och att det är lite så här annan typ av färg. Den här är lite mer så här bara enkelblå. Den här har lite mer att det händer saker. Och ja, med sömmarna och sådär. Så jag är väldigt nöjd nu att jag har en väldigt enkel, plain, ljus jeanskjol. Och en där det händer lite mer så. Vilket passade svinbra till den här t-shirten. Kolla vad snygg. Wow, jag tyckte det här var så nice. Nu kommer två stycken jumpsuits och här är då den första. Den är då svart, är väl typ lite i linnematerial skulle jag säga. Har en ficka här. Alltså grejen är att i sommar jag kommer leva i kjolar och klänningar. Ni kommer få se hur mycket klänningar som helst efter de här jumpsuitsen. Jag tycker det är så enkelt att bara slänga på sig en klänning och sen kan man bara dra liksom. Det är skitcheckt. Och sen gillar jag liksom jumpsuits just för att det ser ut som en klänning, men den liksom flyger inte upp så det är svinbra. Jag gillar att det är lite så här trekvarts ärmar, ett skärp till. Den här har då andra jumpsuiten och den är ljusblå. Älskar ljusblått, jag tycker att det är så fint. Den har liksom ett knyt i sidan, har den här V-ringen. Den har ju lite längre ärmar än den förra men det är ändå inte så här full längd så. Klart behöver den ju strykas innan användning men oj vad fin den är. Wow. Nu är det dags för klänningar och har ni sett det här eller? Alltså jag kände mig typ som en liten ängel i den här. Vad sjutton. Alltså den är bara så charmig på alla sätt. Just med urringningen, med ärmarna, den här rosetten och liksom att det är alltså så som det är sytt här. Jag tycker det är superfint. Och längden är perfekt. Och materialet, det
är nog väldigt svårt att se, men det är typ alltså lite glansigt. Och jag var såklart tvungen att ta den här i svart också. Och jag tror att ni ser lite mer. Ja, kolla. Nu ser ni att det är lite så här glansigare material. Det här tyckte vi om. Extremt mycket. Här har vi en gul klänning. Och jag kan inte riktigt avgöra vad det är för mönster. Men det är fint i alla fall med det vita. Ärmarna ser ut så här. Sitter åt i midjan. Ja, nej, det är en väldigt enkel klänning. Liksom bara slänga på sig. Det är mitt motto. Bara slänga på sig så kan man dra liksom. Här har vi en ljus gul klänning. Och alltså när man bara har den så här. Då tycker jag att det ser ut lite som ett nattlinne. Så att det jag vill göra. Det är att jag vill ha liksom ett tunt skärp i midjan. Så att den kommer upp lite så här typ. Då blir det verkligen alltså jättebra tror jag. Eller vad tycker ni? Jag har ett så här flätat skärp. Så sätter man det i midjan så kommer det upp lite. Så här ser det ut där uppe. Där bak. Här har vi en vit klänning också typ. Alltså jag vet inte om det är linne. Jag vet, nej. Jag ska inte ge mig på det här med material. Det är i alla fall en vit klänning med knappar ända upp. Sitter åt lite midjan. Ser ut så där uppe. Så här där bak. Jag ska visa en grej. För att jag älskar ju liksom tanken av en klänning och en stickad tröja exempelvis. Och det här tänkte jag. Detta är liksom en oversized typ manchester skjorta jacka. Nu kanske man inte ska ha, för den här får ju lite skjort vibe. Och den här är ju en skjorta. Så man kanske ska ha en annan klänning, men alltså det här funkar ju också. Men ni förstår liksom själva grejen. Jag tycker att det blir jätte nice. Och att den är så oversized och så. Jag tycker det är superfint. Ja, den är liksom beige manchester. Så de sista plaggen är då från kollektionen AFJ. Agnes, Frida, Jennifer. Där har vi det. Och nu vart det ju gult igen. Whoopsie. Men det är då den här klänningen. Den är ändå lite ljusare gul också. Om man jämför med typ alltså den här toppen. Men jag älskar verkligen hur den är sydd. Jag tycker att man får bra former. Att det är in i midjan lite. Och jag tycker att ärmarna är supergulliga. Sen så har den en liten rosett här. Den här får ju en riktig tummen upp. Mm. Nej men hörni, alltså den här klänningen. Wow, jag älskar verkligen den här modellen. Jag älskar liksom ärmarna, jag tycker att det blev så fint. Och sen jag gillar hur det är här, att det är rakt. Har en knytning här i sidan. Sen ser du liksom volang här nere. Nej men det här är verkligen en favorit hos mig. Jag älskar hur den här sitter. Och den är liksom perfekt att bara ha liksom enkelt vardagligt liksom. Och jag tog den såklart i en annan färg. Vem trodde inte det? Grönt hörni. Det var en otippat för mig alltså. Men wow, jag passar typ i grönt. Det hade jag ingen aning om. Jag äger liksom inget grönt. Jag har gröna underkläder, men det är väl det. Inga kläder liksom. Men wow. Alltså den här modellen, det är det bästa idag. Helt seriöst. Den är så simpel också. Och jag gjorde faktiskt så att jag kom på att man kanske ska knyta här vid sidan. Just för att det är liksom volangen som går där. Jag var en jätteingång. Jag blev jätterädd. Nej men alltså jag är såld. Jag är såld på den här. Alltså det var så länge sedan jag hade något ljusrosa på mig. Men den här klänningen, alltså jag får panik. Den är också superfin. Jag tror det var Agnes som gjorde den här också. I like you a lot. Den är bara så charmig liksom i modellen. Jag gjorde så att jag knöt här bak. Så jag tyckte att det blev väldigt fint liksom i midjan. Och att den liksom går ut så här, lite flowy. Det är långa ärmar vilket jag tycker är superfint. Och så går det lite ut där. Men grejen är att den är väldigt för mycket urringad för min smak. Så att jag kommer ha typ ett vitt linne under. Här har vi en jättelång kjol. Och jag vet ärligt talat inte riktigt så här vad jag tycker. Jag tycker liksom inte riktigt att jag passar i så långa kjolar. Och jag gillar när de är lite kortare. Modellen är ju superfin. Men det är bara det liksom. Jag vet inte riktigt, jag passar inte riktigt i så långa kjolar så. Och jag hade faktiskt en topp till den här kjolen. Men den var tyvärr alldeles för liten. Jag fick inte på den. Jag kämpade. Väldigt tråkigt. Men den ser i alla fall ut så här. Den är super duper duper fin. Har en knytning där fram. Har så här pösiga, puffiga ärmar. Jättetjusig. Men tyvärr så fick jag inte på mig den. Väldigt sorgligt. Men det var faktiskt alla plaggen för den här videon. Jag är verkligen så taggad på sommar och vår och sådär nu. Det ska bli så skönt. Och garderoben är ju liksom maxad. Glöm inte rabattkoden LISA15 för 15% rabatt på ett helt köp hos Naked. Och den är då giltig från den 28 april till 5 maj. Och kolla i beskrivningen för plaggen. Ta gärna och gilla videon om ni tyckte om den. Glöm inte att prenumerera och klicka i klockan. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!
friends when they got it on record, off